Ska en person som lider och vill dö också få hjälp att dö? Välkomna hit. Jag säger välkommen Mikael Oscarsson, riksdagsledamot för Kristdemokraterna. Och välkommen också Josefin Malmqvist som är riksdagsledamot och du är också ordförande för Moderatkvinnorna. Josefin Malmqvist, Moderaterna som parti har inte satt ner foten i den här frågan, men man ska nu utreda vad man vill. Men ni i Moderatkvinnorna vill att det ska utredas om det här skulle kunna bli lagligt i Sverige. Varför det? Men det här handlar ju om en liten grupp svårt sjuka personer som lider oerhört och där vi ser att den palliativa vården idag inte räcker till. Och där vi ser att de här personerna istället i ren desperation tar saken i egna händer. Där regelverket idag inte räcker till. Där tycker vi att vi bör se över och utreda hur skulle det här kunna se ut i Sverige om de här personerna själv skulle få möjlighet att fatta beslutet om när det är dags att avsluta sitt liv. Och vad är svaret på den frågan då? Hur det skulle kunna se ut? Vad är det ni tänker? Ja, men vi har inte satt ner foten exakt. Det finns ju, som vi såg i inslaget, flera olika internationella exempel man skulle kunna titta på. Bland annat Oregon-modellen i USA är ju ett sådant exempel. Där det föregås av en bedömning av läkare och psykologer för att säkerställa att det handlar om individens fria val. Att man är vid sina sinnesfulla bruk när man fattar beslutet, att man inte ändras över tid. Och där man också skriver ut medicin som individen själv väljer att ta. Och exemplet från Oregon visar ju också att det handlar just om det fria valet. För det är bara 2/3 av de som får medicinen utskriven som faktiskt väljer att ta dosen. Det blir en form av assisterande dödshjälp, ja, i det fallet. Då. Mikael Oscarsson, den här rättegången då som började idag, det handlar om en kvinna då som själv ville dö. Men du tycker inte att anhöriga ska kunna få hjälpa till med det här och ingen annan heller? Varför inte det? Nej, det är ju svåra frågor, men vi ser ju, vi finns ju exempel från Nederländerna och Belgien som ju har dödshjälp. Och där ser vi hur man vidgar begreppen. Man började med att det bara skulle gälla för svårt sjuka som har 6 månader kvar att leva. Men idag ser vi att flera hundra har dödats och fått dödshjälp som man har demens, man är deprimerade, man har autism, också till och med på barn. Så att säga, det visar sig att det stannar inte vid det här. Och det är därför istället som jag tycker det är mycket bättre att satsa på livshjälp. Alltså på att satsa på smärtlindring. Och vi vet ju att bara 30% i Sverige får komma till hospice eller på den avancerade sjukvård. Men du litar inte då på den här Oregon-modellen då, till exempel, som där man då har strikta regler för hur det ska fungera? Du tror att det blir ett sluttande plan? Ja, det visar sig. Man har också gjort undersökningar. Att man också, så att säga, man lyfter fram som skäl att man vill inte vara andra till lag. Och det är ju det här som kommer, så att säga, det är inte om det blir ett sluttande plan, det blir ett sluttande plan. Och för mig och för Kristdemokraterna så handlar ju det här om människovärdet. Det är ju de här människor som är allra svaga, som är sjuka, som är handikappade. Och det är också lyfts fram i den här motionerna som har flera stycken i Moderaternas årskongress. Och det är ju... Det låter ju kanske fint, men man ska också komma ihåg att i samma stund som man så att säga, ger okej till att vissa grupper är okej att döda, så blir det ju ett samhälle som är ett degraderat människovärde. Och det vill vi ha i det här samhället. Degraderat människovärde, pratar Mikael Oscarsson. Inte alls. Det här handlar om individens fria val. Att man som individ har rätt att själv fatta beslutet. Om jag lider oerhört så är det också rimligt att jag själv får lov att fatta det här beslutet. Och exemplet från till exempel Oregon visar ju att det här stämmer inte, att det skulle vara något sluttande plan. I Oregon har man haft detta nu i över 20 år på plats och det är 2 av 1 000 dödsfall som är efter den här typen av assisterad dödshjälp. Så det handlar om 2 promille. Så att det indikerar liksom inte att det här handlar om några stora volymer. Men det är inte sagt att det inte är en viktig frihetsfråga för de individer som berörs. Sen skulle jag också vilja kommentera det här med palliativ vård. För jag tycker att det finns absolut inget motsatsförhållande mellan god palliativ vård. Palliativ vård i världsklass, som den här välkända smärtforskaren i Storbritannien uttrycker det. Det räcker inte till. Alltså, all denna palliativa vård i världen kan aldrig ersätta det fria valet att själv få välja när det är dags att få somna in. Vad är svaret på det då, Mikael Oscarsson? Varför ska man inte få välja? Det är ju så viktigt. Jag har själv besökt hospice-sjukhus och hospice-avdelningar, alltså när man ger den avancerade sjukvården.
Och det man efterfrågar, till exempel på Ersta här i Stockholm, jag har varit flera gånger, det man efterfrågar är ju livshjälp. Om man får smärtlindring och man frågar inte efter dödshjälp i verkliga livet, utan man vill ha hjälp. Och man vill ha en vecka, en dag till att få ta avsked från de närmaste. Och det blir ju också så här att... Men ska man inte få bestämma det själv? Eller vad är svaret? Varför ska man inte få bestämma? Nej, men jag vill ju peka på det, att det är ett sluttande plan. Och det blir ett samhälle där de svaga, sjuka och handikappade, de som man säger att det här är okej. Det blir degraderat, det blir en människovärdesfråga. Och vi ska inte ha ett sånt samhälle. Vi ska satsa på att bygga ut det här istället. Du har ju då egna erfarenheter av att vara i en situation som... liknade eller som aktualiserade de här frågorna när din fru blev sjuk. Vad var det som hände? Ja, väldigt tragiskt. För 3 år sedan så fick hon från ingenting en värsta formen av stroke och blev locked in syndrom. Hon blev inlåst i sig själv. Och väldigt svår situation på alla sätt. Och låg sen i 5 månader. Men jag är väldigt tacksam för, både jag och min fru Petra var engagerade för livshjälp innan, men jag är väldigt tacksam för att inte jag levde då i Nederländerna, Holland eller Belgien eller Oregon, det här skulle vara en fråga, utan vi istället kunde satsa på att se till att de sista månaderna blev så bra som möjligt. Och det är just det som jag tycker är så viktigt. Josefine Malmqvist, hur ska man garantera att människor då som kanske upplever sig vara en belastning för sin omgivning inte tar det här valet eller gör det här valet för att bespara anhöriga arbete till exempel? Det här finns ju omfattande internationell erfarenhet. I USA är det 8 delstater, 70 miljoner människor som lever i delstater där den här möjligheten finns. Det finns en lång rad olika forskning på detta som helt enkelt visar att så inte är fallet. Det handlar ju om att det är läkare, det är psykologer som gör de här bedömningarna, att man själv fattar beslut både muntligen vid 2 tillfällen, man gör det skriftligen. Det finns en lång rad olika kontrollmekanismer, för givetvis är det här jättesvåra frågor. Det här är ingenting som ska ske lättvindigt. Och jag håller ju med om att vi måste bygga ut den palliativa vården i Sverige. Vi måste satsa på hospice. Här finns inget motsatsförhållande. Utan det finns en liten grupp individer som ber om möjligheten att själv få fatta det här beslutet. Men än så länge så är det då Mikael Oscarssons linje som gäller i Sverige. Nu ska då Moderaterna utreda den här frågan. Mm. När kommer det ett besked från er om vad ni tycker? Vi kommer nu genomföra en intern utredning och helt enkelt utifrån det återkomma. Vi har inte satt någon tidsram för det än, utan det kommer vi återkomma till. Tack så mycket Josefine Malmqvist och tack så mycket Mikael Oscarsson för att ni kom hit ikväll. Och vi har alltså diskuterat dödshjälp med anledning av rättegången.